Och så har dina hål här då, Erik. Finns ju inga märken här. De är. Ja, men vart så då, var i mitten eller? Ja, mitten. Arbetslös blir man inte, det förstår man inte det som man kan bli inom detta yrket. Det är nog, det är nästan omöjligt att bli arbetslös. Hallå, hallå! Hej! Hur är läget med John? Jo, det är bra. Hur är det själv? Det är härligt, det är lite kallt. Ja, ja, ja. Det går nog över, det är snart sommar. Ja. Sist jag var här då, vad gjorde vi då? Plöjning va? Ja, det var det. Det stämmer. Och så hade du köpt någon sån här borrmaskin eller vad var det? Ja. Bergborrmaskin, ja. Vad var det du skulle bygga? Maskinhall var det? Ja, det stämmer. Ja, det är på gång. Har du förberett berget nu då? Nej, inte än, men det är på gång. Jag har inhandlat grejer för det i alla fall. Men du hade ju en saxlift också. Ja. Ja, men det var den du kunde åka upp med, men inte ner. Ja, men den lagade jag. Så den är såld. Sen har jag köpt 4 likadana sådana till. Och sen en liten sån där jobbig eldriven. Och sen en eldriven bomlift, men den sålde jag för den gick på el. Sen köpte jag en diesel bomlift, men det var visst en hybrid när den kom hem. Så den måste jag också sälja, för det är ju batteri på den och det vill jag inte ha. Du gillar inte el? Nej, fy. Inte ha en kostnad och batterier på 40 000 när de går sönder. Jag hade nog att byta på ena liften. Nu John, alltså, nu när jag tittar här, jag har nog inte sett att jag haft så här mycket grejer som du har nu. Nej, nu är det rätt fullt. Men allt har inte kommit hem än. Så jag hoppas att det är några saker jag hinner åka innan jag får hem de andra. Vad har du köpt nu för någonting? Nej, jag köpte mig en dumper. Varför har du köpt en dumper? Nej, men jag ska bygga maskinhall här nu, så jag måste ju flytta på lite massor. Så tänkte jag, det är bra en dumper. Nej, jag hittade den i närheten. Så jag la ett bud på och fick den. Nej, det är en granne här borta som har haft den. När de har byggt och grejat ett antal år sedan har den stått i. Men kan det vara 2 år sedan. Under ett trä, så den är lite mossig, så den behöver sin tvätt och lite nya lampor och lite allmän service, men han startade igår. Jag körde hem den för en vecka sedan och då gick den fint. Vilket as, hör du? Ja, det är ju bara en A25, alltså den är inte så stor ändå. Det är inte många 18-åringar som går och köper en dumper. Nej, men det är en A30. Jag hade inte gjort något heller. Men det är nog räcka till 3 att flytta på. En TD63 tror jag sitter i denna. Nej, är det inte 71 i denna? Jo. TD71 heter den i denna. Det var Ljungby jag hade, det var 63 i. En Volvo-motor. En 6-cylindrig. Ja, de tuffar på året bra. Det brukar inte vara några större problem på dem. Sköter man dem bara så brukar de gå. Många timmar, det brukar inte vara några direkta stora svagheter på dem. Det har ju hänt att jag åkte hemifrån med någon maskin stående igång och kommer hem ett antal timmar senare. Sen oj då, den står visst igång. Så du kör iväg och lämnar en traktorgrävare, så använder jag en lastmaskin till att lyfta på några pallar. Och sen ställde jag ner den där och tänkte att den får så gå lite till innan vi åker. Men sen glömde jag av den. Och sen kom morsan hem och hon tänkte ju att jag var hemma när den stod där ute och gick på gårdsplan. Hon tänkte ju inte mer på det. Och när jag kommer hem så hör jag att något låter och fattar inte vad det var. Och insåg att lastmaskin stod och gick. Och då hade det ju matarpumpen, packningen mellan motor och block, där börjat läcka, så det hade ju börjat komma ut en del motorolja, så det var inte med motorolja kvar i den. Så att det var ju tur att jag kom hem då, för annars kunde den skurit. Men nu var den varmkörd i alla fall. Laddat batterierna lite grann. Men du ska använda det till att forsla bort berget? Ja, till att flytta massorna med, det är tanken. Men har ni sprängt redan? Nej, det var inte gjort än. Jag har precis köpt dumpen och grävmaskin med. Har du köpt grävmaskin med? Ja, jag har köpt en grävmaskin med. Måste jag ha något att lasta dumpen med. Så då köpte jag en egen grävare med. Snart har jag det jag behöver. Nu behöver jag bara ett krossverk och sorteringsverk med så jag kan krossa stenen själv. Sen har jag nog allt jag behöver för att sätta igång. Ja, dumprarna är rätt stora hytter på. Så det är skönt så sätt. Det är rätt rymligt och skönt. Så det får bli en bättre stol med lite bättre fjädring i. Sen får vi la se om jag hittar. Så
så lär jag ta sig handbromsen på med för att den är slut. Så det är dags att renovera den, annars hon kallar det mesta. Lite ny arbetsbelysning och en redig tvätt och lite oljebyten, så sålar den. Tuffa på och gå ett antal timmar till. Det är lite svetsarbete på balja. Sen är botten lite dålig för det var jord innan jag köpte den, så jag såg inte att det var hål i botten, så det kan man få skära ur och skära den där skiten och lägga in lite nya plåtar. Ja, och snart 25 000 timmar så ja, då har det gått nästan. En ton i denna balja. Den är jättestor ju. Ja, den är lagom. 36 ton. 8 ton i vår skopa typ. Så det ska nog räcka till att ösa lite med. Och sen är det alltid roligt att ha grävmaskiner. Det kan vara bra att ha till något. Men hade du inte en grävmaskin redan? Ja, men det var rätt länge sedan. Den sålde jag ju. Den var ju rätt liten. Den vägde ju bara 16 ton. Så den var ju hälften mot den där. Nej, det är en granne som har haft den stående sitt antal år där jag har varit lite problem med den maskinen. Han har ju kört med för att jag velat skjuta returslangen. Han har varit iväg och grävt på en del olika ställen. Returen från ventilpaketet, hydraultanken. Så då sprutar all hydraulolja ut så extremt fort. Så han har haft lite problem med det. Och det är något med någon slangbrottsventil eller vad det är. För att när du sänker bommen så sänks den extremt fort om du tar det bakom. Så sänker du den fort då så kommer det för mycket olja och då skjuter han sönder returslangen. Så något fel är i ventilpaketet på den. Ja, vi får se hur många timmar det tar att hitta det. Det kan vara ett riktigt klurigt fel att få fram. Och det funkar en gång i tiden så då måste det gå få ordning på något sätt. Sen behöver den lite nya lampor och helst skulle jag vilja ha tag i två nya larvet igen. Eller nya bandplattor rättare sagt för drev och underrullar och kedja. Jag vet inte på de bandplattorna som är helt slut på den. Det är ju rätt sletigt och de ska ju sitta fast med. Men de har ju kört långt ner så skruvskallar har ju gått av här. Och då har de satt i nya skruvan sticker ovanför och då äter du ner dem rätt fort. Och här har de ju satt in 600 larv bandplatta med för de här är ju 650. Så den är ju smålare och på något sätt har de stoppat in 700. Och de klackar sig vara rätt mycket högre. Så nya 650 eller 700 eller 750 larver hade inte varit fel. Men de kostar en slant va? Ja, de har nog gått upp. Jag tror han hade fått ett bra pris för ett antal år sedan och då var det nog 70 000 och jag skulle inte förvåna mig om det skulle vara 150 då. Eller i alla fall 120. Kör du på fullvarv då gräver, då ligger han någonstans runt 40 liter i timmen. Oj. Väljer han lajser då, men sänker du bara varvet till tre kvarts varv. Från fullvarv och sänker det lite grann, då kan du nästan ja, ligga på 25, klarar du nästan på då. Och det gör inte mycket i hastighet på dem. Det skiljer inte så mycket, så bara sänka lite under fullt varv, bara du extremt mycket bränsle. För det är precis det sista fullvarvet som drar som mest. Så att, men 30 liter i timmen får du räkna med att det går åt. Så här rymlar, vad är det, 900 liter eller något? 800, så det är nästan kubiken. Så den går rätt fort att köra upp. Ja, det är ju till att köra larverna. Och det är ju till... Vad heter det? Ja, slänthydraulik har du slänthskopa på och det är till hammarhydrauliken. Så då. Och sen det är ju bara till att få fötterna på. Det är ju inga pedaler. Så det är bara fyra pedaler på golvet. Men det går nog rätt fort om man ska gräva med den här skopan, eller? Ja, det händer nog lite. Plantera blommor hos mamma så går det nog rätt fort. Det... Jag får inte plantera för små blommor bara. Vad är det här för maskin då? Jag har en Volvo L40B, en 03, som jag köpte i veckan på en auktionssida. Så stod det motor tom på olja, kraftigt oljeläckage. Så jag tänkte, ja, det måste vara någon som läcker. Så jag hade med mig en dunk motor och jag tänkte, jag får slå i den. Kan jag köra på med lastbilen, men de blev så förvånade när jag kom dit så att jag skulle starta den. Jag sa att ja, det stod bara att det läckte olja där. Så mycket kan inte läcka så att motorn blir tom på att jag bara inne startar den. Men jag fyller i fullt. Nej, men den startar inte. Nej. Men det stod ju bara att den läckte olja. Hur kan ni då kolla om den läcker olja? Nej, men det såg kladdigt ut på motorn. Då var det tydligen kraftigt oljeläckage. Och det var ju upp till max på stickan. Så jag vet inte riktigt hur de hade kollat. Så det var inget fel på det. Problemet var att den inte startade. Så att, och då var ju, det hände ju inget. Jag var på nyckel så det tänkte han är strömlös. Så vi satt i en kätting och bara drog på honom på flaket. Sen när jag kom hem då och laddat upp batterierna och satte på så fortfarande ingen reaktion i instrumentbrädan. Då man vred på huvudströmbrytaren så gjorde ett blinkande snabbt. Sen var han stendöd igen. Så jag började ju mäta och kolla matning till första styrboxen och allting och det var ju ström fram. Men sen började jag inse att det var inga reläer eller någonting som slog när jag vred på. Eller vad jag än gjorde så fick jag inte ström fram på rätt ställe till reläerna ut från kretskortet. Så då hittade jag en. Det var bränt på kretskortet, det var avbränt, en ledning i kretskortet där. Så det var därför det inte var någon reaktion. Så
Så väg på lagning, sen så är det nog starta gå. Det är bara kontakterna in i kretskortet. Så det är ju nummermärkt allting, så det är bara att trycka tillbaka dem sen. Så det, ja, det ser ju lite hejkon bacon ut när man lyfter ut boxen, men det ska ju bara tryckas in. Det ska ju bara tillbaka i där sen. Det är inte så avancerat, det här är ju väldigt smidigt, det är bara kontakter. Så att hela felet ligger där nere. Den är lite för ny, för det är som är data och skit och bröt in. När det sitter sånt här i maskinen, då är den för ny. Det där behövs inte för att få maskinen att funka egentligen. Det är bara en massa onödig styrbröte med massa kretskort och skit. Det är bättre än det utan det. Jag förstår inte vad du ska ha elen till. Det funkar ju bra innan elen kom in i maskinerna. Det är inte massa jox hit och dit. Ja, här är ju växelspak. Där har du fram och där har du bakåt. Mm. Och där har du ju etta, tvåa, trea, fyra. Det är rejäla spakar. Det är inte massa el och skit. Det står rätt ner till låda. Inget. Växlar han inte så Antonios baken går att ha, eller så har det hänt något i låda. Det är rätt lätt att feltrycka. Bara kliva ut och kolla under hytten om staget rör sig. Gör det inte det så är det något fel i låda. Ja, det är ju en 1640. Det är ju samma som står bakom oss där. Så måste ha tagit ett tag med trasig växellåda. Så detta är en exakt likadan. Fast denna är nästan en av de precis sista de gjorde på tillverkningsnumret. Och den andra är precis en den första. Så då har jag en av varje. Ja, den andra du har ju den med som har så smala hjul. Ja. Den har jag fått tag i originalhjul till nu med. Så det ska på sen när den blir klar. Så den har jag fått hem. Nej, jag hittade den utanför Skövde. Den har Skövde och Jo på ett ställe. På ett dödsbo. Så han har haft den i sin grushåla i många år stått där ute. Och sen körde han hem den och skulle renovera den. Men då gick han tyvärr bort gubben. Nej, den hjulade vi hem på vägen en kväll. Började åka där uppe, så gick det inte köra fortare än 9 km. Så kom sen man låg bakom för att höll han på att studsa av vägen. För hjulen var så fyrkantiga. Men sen när vi kom här nere när vi hade kört en 7 mil, då gick det hålla 20 i alla fall, utan att studsa av. Så de har nog stått lite längre de där hjulen, så det ska bli nyare, eller bättre i alla fall vad som sitter på. Nej, det var inget direkt fel alls, mer än att den hade stått så länge så att när vi började komma ut på vägen så ja, sög det upp lite skit i tanken så vi fick ju stanna. Han började bluddra och gå lite dåligt, så då fick vi byta lite bränslefilter ut med vägen och sen till slut blev det så med skit, så då fick vi köra med jeepdunkar bak på motvikten. Binda fast dem där och göra om bränsleslangarna lite så vi kunde fortsätta sista biten. Men hem kom vi. Jag tycker det är roligt för att det är enda Volvo-maskinen med Scania-motor i. Men egentligen är det ju ingen Volvo, för det är ju Parca som gjorde dem. Från början så köpte ju Volvo upp Parca. Så att de första 198 maskinerna hette ju 1640 och hade Scania-motor. Sen blev det ju 1641 som denna är dekaltrimmad till då. Och då var det ju Volvo-motor och så sen kom det ju fyrväxlad låda. Och ja. Lite ändrades lite i hytten och lite så. Det var inte mycket däckmönster i de här. Nej. Man har sett sina bästa dår i mönstret. Och det är inga stommar att spara på heller, för det är som en rever i sidorna, så det är ingen idé att regimera om dem heller. För det är så sletet, så det blir bara att slänga. Vi får se om jag hittar tre bra, eller fyra bra begagnade. Som är vettigt. Vad är vettigt pris? Nya är de här ju inte gratis. Så jag däckar om den här nya med fyra stycken 26,5-25, så skulle jag ju, ja, 100 000 är ju bra pris om vi säger så. Oj. Om du sa nytt, då har du kommit undan billigt. Så det är inga billiga däck. Så muttrar folk över och köper bildäck för 1500 kronor styck. 30 000 styck istället. Nej, så stora anledningen till varför jag köpte den var för att jag råkade köpa en hjulgrävare i Jo som inte startade. Så att då var jag tvungen att ha en maskin och kunna flytta ut den ur skogen med. Så att det var därför jag köpte denna. Då hann jag ju flytta ut hjulgrävaren till vägen med denna innan jag fortsatte färden hem. Och sen när jag skulle skrota ner hjulgrävaren tog jag gasvetsen och skar isär den i bitar. Och då vägde ju typ den ena bottenbiten vägde typ 10 ton. Så jag tänkte det är nog inga problem att lyfta med den här maskin. Men det gick bra och det gick bra att lägga i den i containern med. Men när jag hade lagt i den så ville inte sista gaffeln hänga mig ut. Då gick gaffel av här, då sa det bara pjong, så small gaffelbenet av. Så att, jag får bli och skära ur lite då och svetsa ihop gaffla igen. Så då blir det lite svetsning. Alltid är det något att laga. Men det är rätt vanligt, det är några gamla gafflar från en truck och det var rätt vanligt när de satt på sågverkstruckar och sånt för att de small av där det hände. Så då fick de svetsa ihop dem. Så att det ska nog inte vara några större problem. Men hur ska du kunna komma åt den andra delen då? Nej, jag får skruva den här. Jag skruvar den om skruvarna. Så tar den den och lägger in den på svetsbordet. Men fick du tag på den undre delen också? Ja, den lyckades jag dra ut. Den låg ju kvar i botten och containern där. Så den var ju bara att dra ut. Så den har jag sparat.
Och det var tur att han small av när jag hade lagt ner maskinen och var på väg att backa ur. Så det var ingen belastning på gaffel då. Men hade den smält av när jag hade lastat den 3 meter upp i luften, då hade jag inte haft någon skrotcontainer kvar. Då hade den varit platt med. Då hade jag inte haft någon container kvar allt. Då hade det varit pannkok och allting. Det är lite av de grejerna jag tänkte spara från julgrävaren. Växellåda med fördelningslåda och sen lite hydraulkulva. Som jag tyckte var bra så sålde jag motorn på den och ja, lite grejer. Sen har jag sparat lite mer grejer, men den var ju totalt söndervandaliserad. De hade ju slått sönder rutor och spakar och kretskort och allting var helt sönderslaget, hela maskin. Så det, tyvärr var det inte med att börja reparera på. Så då sparade jag på det som var bra och tog gasen och bara slaktade ner skiten. Ja, nej, jag kör det som blandskrot ändå, men det var ju mest bara att jag skulle kunna få ner den i container. Jag ville skära ner. Och sen vill jag ju spara på lite såna här grejer, så ska jag bara det ändå lite snabbt. Lägga undan om man behöver. Någon gång kan det vara bra till något om man vill bygga något. Stor veklyv eller något. Vad är det här för någonting då? Köpte den här maskinen och så fick jag med en maskin till på köpet som jag håller på att renovera nu. Som jag tänkte spara. Nej, jag hittade dem nere i Småland någonstans. Stora toppen behövde bytas och ja, jag läckte olja och det, ja. Den inte startade som den skulle. Toppen var inte så allvarlig, det var ju bara en frostplugg som hade börjat läcka. Så det var ju bara att knacka i en ny. Och kraftiga oljeläckaget var ju bara en 3D-bricka på ett rör på ventilpaketet. Så det var ju också rätt kvickt fixat. Och där han var svårstartad var ju en kopparbricka på inkommande dieselledning in till inspringningspumpen. Såklart han har ju varit med och den stackaren som haft den har ju direkt inte skött sin maskin så väl. Men det, så är det med en del. En del bara brötare kör. Men han är jättefin i motor och låda igen. Det är mest det utseende som inte ser så roligt ut på honom. Så fick det bli 4 nya skärmar på honom lite så med. Så det slipper skita ner maskin när man kör som är för det. Skvätter och lever och då blir det ju såkan ännu värre. När den här dök upp på Facebook gjorde den. Så ringde jag och köpa den och då så sa han att hans farsa hade en maskin med. Fast den var ju ännu sämre skick. Den stod ju både utan motor och utan lastare och allt bakom hytten var ju den revet och lastan var ju den reven och så det var ju inget. Den gick inte överhuvudtaget. När började du med det här då? Nah, vad är det? En vecka sedan? Eller nej. Ja, knappt en vecka sedan. 3-4 dagar sedan eller någonting. Det var det jag fick börja och köpte det där ute. Den är under renovering. Det är de grejerna som har kommit tillbaka från lackeringen till lastmaskinen där inne. Så det är själva lastaggregatet. Hydraulkulvar och själva stativet och lastarmarna. Det är bara blästrat och epoxygrundad och svart färg på det. Och resten på maskinen blir det ju klarlack på med. Så den ska bli finare än vad den var när den var ny. Det blir 2 lager klarlack på den med, så den ska bli blank och fin. Motorn hade skurit. Så då hade de lyft ur motorn och fått tag i en helt fabriksny motor. De har gått 0 timmar. Så det ska bara skruvas på en insprutningspump och lite spridare och lite vattenpump på en bröstkåpa. Så är den snart färdig för att startas. Ja, mycket var ju så här innan jag köpte den, så det har jag ingen aning hur det har suttit. Men allt jag har tagit än har jag försökt ta bilder och märka. Är det elsystemet som ligger där borta? Det är allt jag har tagit än. Allt som inte ska lackeras ligger där. Det ser ut som en röra, men jag har koll på det ska sitta. Alla kablar är uppmärkt, så det ska nog inte vara några problem att få tillbaka. Sen är det ju rätt simpelt. Det är inte så många kablar. Det är några slangar, lite luftslangar. Så att så avancerat är det inte. Det är rätt lätt att lista ut. Men jag behöver ju en vetegårdsmaskin, så jag tänkte sen försöka behålla den här. Men fan, du har ju 2 andra traktorer ute ju. Jo, men det är så jobbigt att starta igång dem och varmköra dem en halvtimme för att flytta på en pall mitt i vintern. Den här går lite fortare att varmköra än att dra igång ett sånt as. Det gör ont att starta en sån när det är kallt ute och man behöver fort utan motorvärmare och smidigare. Och denna inne i varmgaraget så det är lätt att köra ut om man behöver något. Var är Arne någonstans då? Nej, jag tror han var. Han såg syrran med Arne innan så han är nog här någonstans och går. Han dyker upp snart. Gillar Arne, jag vet du. Han är med och skruvar fortfarande. Ja, han är med och kollar ibland. Sover mest. Tjena Arne! Hej! Han kommer han. Jag vill ha något pengar på mjölk, tror jag. Arne! Denna maskin bytte jag till mig i veckan mot en Volvo BM700. En rätt fin maskin faktiskt. Och det är som sagt en 1641 och ingen 1640 och då sitter ju spakarna på rätt sida i maskin med. Fyrcylindrig motor istället för 3-cylindrig som det är 640 och det skiljer lite på dem. Tyvärr är det ju smala hytten på denna. På en del fanns det ju breda också på 1641-erna. Jo, det är bromsarna som är lite halvdåliga, de tar ju, men det är en svaghet på de här. Så det får man ju räkna med, men det är inga problem att köra med det. Annars är det direkt inget fel på en så sätt. Han startar och går jättebra.
Detta var ju egentligen steget innan de blev mediestyrda och började kalla hjullastare istället då. Så det var ju innan Volvo började göra något mediestyrt. Så detta var ju föregångaren till det. När den kom så var det ju stort och modernt och många vill ju fortfarande ha dem. Jag förstår inte hur de kan vara så dyra som de är idag, för det är ju ingen, det är verkligen smidigt att komma in i dem eller sitta i den här trånga hytten. Men, och sen har du lastan en bit upp så kan du inte öppna dörren. Och har du dörren öppen och höjer lastan så krokar du av dörren och då trillar dörren iväg. Men det finns en fördel och det är att köra med gafflar på dem, för du ser så fruktansvärt bra. Den enda fördelen, för du sitter ju typ på gaffelspetsarna så du ser ju gafflarna jättebra i dem. Det är enda fördelen jag kan komma fram till. Har du köpt Ford Fiesta? Nej, det är inte jag. Det är min kompis som hade den som stubbrejsbil. Tänkte köra över den med grävmaskin innan jag körde skroten, sen blir det plattare. Men min stubbrejsbil står där bakom. Jag har lite värre. Skeva bläser med rasad framaxel. Då var jag tvungen att göra något för att få fäste på bakhjulen så jag tog mig fram. Och det bettade i. Nej, men jag var ju tvungen att komma på någonting för att få fäste när jag inte fick fyrhjulsdriften att funka på bilen. Och det var blankslitna däck på den när jag köpte den. Så då var jag tvungen att komma på något för att få ner fäste dagen innan jag skulle köra. På fredagen där så började jag fundera på vad det var för bultmönster på bilen. Och då var det samma som BMW. Så då fick jag tag i 4 BMW-plåtfälgar. Men problemet var när jag satte dit plåtfälgarna, 16-tummare, utan några däck på. Då blev ju bilen så låg så då stod ju bilen på ramen. För det var inte någon gummi på, så då gick det inte att ta sig fram. Så då funderade jag ju på hur jag skulle göra för att få fälgarna att bli större ytterdiameter på. Så då fick jag tag i 4 stycken 22,5-tums lastbilsfälgar som jag stoppade 16-tumsfälgen i och svetsade fast. Och sen la jag lite U-järn uppe på där utanpå lastbilsfälgen och svetsade fast. Och så gjorde jag ett zigzagsmönster för jag tänkte så får jag lite fäste i sidled med. Så det inte sladdar allt för mig om man sätter dem rakt, så att det bettade i. Automatlådan, den fick bekänna färg för den. Jag hade ju inget hjulspinn, kan jag lova dig. Det bettade. Nej, och jag kom ju tyvärr tvåa för jag tappade framfälgen i finalen precis innan mållinjen. Sprack aluminiumspacersen. Jag var tvungen att spacers på i fram för att det inte skulle ta i bromsoket. Mina hemmagjorda fälgar. Så jag tappade framhjulet precis i finalen sista varvet innan mållinjen. Så jag kom tvåa. Men ja, det gick rätt bra ändå. Jag är nöjd. Det blir ju som två knivar som gick och skar. Det styrde ju när jag bara svängde. Det åkte ju dit exakt vad jag ville. Men sen när jag kom ut på när jag var gräs och började innan det var gegga. Då skar jag ju som så här breda gräsremser. Som bara sprutade bakom bilen. Så de stackare som hamnade bakom, de såg inte alltid så mycket. Sen råkade jag toucha i kompisens lilla minibil så han voltade några varv. Det var inte riktigt meningen, men det gick inte åt det håll jag ville. Så att jag märkte inte mycket, men han flög. Sen var hans bil död. Detta är en gammal ljudbil. Så att den är helt sjuk invändigt. Det är nog den mest krocksäkra bil man kan ha på ett stubbrejs. Det är en stålbur som är byggd i hela bilen. Och sen är den täckt med glasfiber. För det har varit ett fruktansvärt biljud genom att kolla dörrsidor och kablar. Och så kolla här inne i taket så ser du hur möbalkar är. De har förstärkt det för inte bilen som spricka när de spelar och riktigt högt. Ja, det är en jättekraftig bur i här. Sen MDF på det, alltså glasfiber på det sidan. Hela golvet är tjockt med glasfiber så den tål nog att volta med. Den har varit på Elmia några gånger vet jag. Så förra igen och haft hur med högtalare och bröt och skit i som helst. Jag vill ju gärna komma tillbaka när du håller på att pula, för då ska du bygga maskinhall, va? Ja, det blir det. Och sen har vi den här grejen som vi har pratat om 100 gånger förut, med den här grejen som jag har lovat att vi ska titta på. Ja, nej, nu är det på gång, för nu är delarna på väg hem från USA, så snart är den på rull igen. Mm. Då ska vi ta och titta på det också, men då tar vi det framöver nästa gång jag åker förbi. Ja, det blir riktigt bra. Vi säger på återseende, John. Ja, det är bra. Hej på det.